Hallå på er och välkomna till ett nytt avsnitt. Ja, som ni hör så är inte min röst riktigt på topp idag. Men vi har tagit oss till Väderstad och vi ska få komma in på fabriken. Jaha Per, vi är omgivna av en jäkla massa röda maskiner. Vi ska in på fabriken. Ja, och här tittar vi här runt omkring oss så har vi lite maskiner som är på väg då, någonstans ut i världen. Ja. Vi levererar ju till ungefär 40 länder. Så det kommer vara någon glad bonde som får ta del av de här fantastiska produkterna vi gör. Men ska vi börja från början? För det börjar med en stålbit egentligen. Ja. Vi går dit. Japp. Men du, här har ni stål. Ja, Ganska ordentligt. 2006 byggde vi det här och det är för att kunna köpa stora poster och vi köper allt stål idag från SSAB. Okej. Och som jag sa, vi är största enskilda förbrukaren på fyrkantsrör. Så här har vi alla våra dimensioner av alla dess former. Och den här kommer lastbilarna in, helautomatiserad. Vad vi gör är att vi ser till att vi lastar av dem och att vi sedan plockar dem så vi får ett FIFO-system hela tiden. Vilket gör att vi alltid håller koll på vilket stål som kommer in. Ja, just det. Om det av någon anledning skulle vara någonting så kan vi hålla lite koll på exakt vilka buntar, när kom det, genom hela processen. Ja. Men här porten då, så kommer det in en lastbil här och sen har ni ju en jättetravers här i med en taket. magnet. Jag tänkte, är det magneter det där? Ja, så vi lyfter allt med magnet. Och det gör vi även i produktion också. Och sen sedermera så lägger vi det på ett band som går under jorden in till fabriken. Och det är ju enda tunnelbanan i Östergötland. Ja, för det här är som en egen byggnad. Ja. Och sen går det, okej. Men här görs det ingenting med materialet. Här är det bara liksom, det är ett lager. Här har man sina legobitar sorterat och uppstyrt. Ja, Okej. och det innebär också att vi kan kontrollera våra lager på olika sätt. Ja. Av alla dess former och olika dimensioner. Ja. Jag tänkte säga, det är ganska kralliga bitar också. Det är rejäla bitar. Ja. Och det vi kör i lasrarna är ju alla möjliga dimensioner och längder då. Det vi gör är att vi nästlar ju de här buntarna sedermera och det kommer du se i nästa process. Det innebär att vi nyttjar så mycket vi kan av längderna med att planera hela vår tillverkning då. Just och det gör vi att vi inte får ingen scrap så att säga. Vi får ingenting över. Inget spill liksom. Inget spill. Nej. Men har man tänkt så också när man tar fram produkter? För alltså hur många produkter har ni ens? För att ni kommer på nya saker men gamla saker ska finnas kvar. Det måste vara ett jättebibliotek med liksom produkter. Det är det. Ja. Och allting tillverkas också i fixturer. Så vi har runt 4500 fixturer som vi håller reda på. Ja. Men absolut, det är ett jättekartotek. Och är det så att vi kan standardisera saker och använda oss av samma saker så är det ju en jätteguldgruva. Ja, så att vi inte uppfinner en ny dimension varje Nej. gång. Nej, exakt. Men absolut, det är ett jättekartotek. Det finns ju inga av våra maskiner som någonsin går ur tillbaka i tiden. Nej, exakt. Men sköter det sig själv det här lagret? För hit går man inte för hand och plockar direkt. Nej, allt det här är automatiskt. Så det man gör då det är att man skjuter på en streckkod inne i fabriken. Att jag vill ha den här dimensionen, den här storleken, så här många buntar. Ja. Så läggs den helt automatiskt på bandet, går under fabriken och sedermera så lyfter man upp det då och buffrar upp det i de här fackorna som vi har. Så vi håller kontroll på alla dimensioner och storlekar. Ja, just det. Och sen klipper man sönder i princip buntarna och sen laddar man då lasermaskinerna rör för rör. Vi kommunicerar senare i nästa steg. Men då är liksom okej, nu ska vi göra det här. Så vi behöver den och den och den biten. Då läggs det en beställning och det transporteras automatiskt härifrån in till nästa steg liksom. Ja. Aha. I Östergötlands enda tunnelbana som vi ska Östergötlands gå enda igenom nu. Som vi kommer gå rätt igenom. Och här på då så åker stålbunten in och transporteras under mark hela vägen in till vårat lager. Då. Här får man, om man är lite längre, får man hålla till vänster. Ja, jag känner det. Här kanske vi skulle städa lite. Men det här har ni gjort då för att slippa liksom, annars hade man ju fått köra med truck då mellan byggnader till exempel.
Ja, plus att vi vill ju egentligen inte få en massa rost och fukt på dem, utan vi vill ju hålla dem. Just det. Ni vill ha grejerna inomhus? Ja. Och likadant så vill vi ha kontroll på våra processer. Vilket innebär att vi vill inte ha dem för oljade eller för insmorda. Och då innebär det att de kan bli attackerade utav fukt då. Och det innebär att man kommer upp här i fabriken. Och så kommer det upp buntar. Här som man då sedermera tar magneter, lyfter upp i de här sorteringsracken. Och sedan föder vi då våra lasermaskiner med det här. Och det vi gör, det sista vi gör då, varje gång jag lyfter och har släppt, det är att vi avmagnetiserar rören så att det inte finns magnetism i. Just det. Så då växlar vi plus- och minuspolar hela tiden. Ja. Men här då, beroende på vad man ska ta fram för produkter, kan det ju skiljas åt vad det ligger för grejer. Absolut. Laddade liksom. Så det gäller att vi har koll på det, därför vi har gjort de här racksen, så att vi hela tiden har koll på vår sortering och vilka rör och dimensioner, och även när de kom till oss och när vi förbrukar dem. Och så laserskär vi de här och så stoppar vi dem då i vårt interna pallsystem. Som du ser här borta med gula pallar. Som har ett nummer och en tagg på sig, så vi kan se exakt vart de är i fabriken och hålla koll på hela vår produktion då. Men här är en lasermaskin som skär och bearbetar? Ja. Okej. Och det är också helt... Och vi har ju totalt 4 stycken då. Ja, vi har 5, förlåt mig. Vi har totalt 5 stycken. 2 LT8 som är för lite mindre dimensioner. Och sen har vi jumbolaser som är lite större dimensioner. Och sen har vi senaste tillskottet där vi är just nu då. Okej. En LT24. Det innebär att vi skär ju större och större rör. Ja. Vilket gör att vi behöver ha större och större. Och det är egentligen oftast hanteringsroboten. Han ska kunna lyfta det här. Ja. Och det är ganska långa rör, så det blir rätt stora. Och här ser man då den lilla spillbiten som kommer ut sen då. På den här. Och direkt in i soptunnan, tänkte jag säga. Och den är ju inte stor då, utan blir små spillbitar. Här ser du vissa typer av rör som den här större maskinen skär då. Till våra maskiner. Här är till exempel till våran top-down eller Carrier XL eller några av våra produkter. Just den där i roboten är ju en av de större hanteringsrobotarna i Europa, vad jag förstår just nu. Den största vi kunde få tag i. Här kommer det en laserskuren bit utifrån våran jumbolaser. Han gör ju ett lasersnitt i början för att se till att han har en perfekt kant. Sen behöver roboten gå runt lite och känna vart biten är, för han behöver lägga den exakt på den här brickan längre bort så han vet vart den är. Allting är ju helt automatiskt då, genom hela processen. Där puttar han till den lite så att han känner att där ligger han perfekt. Och sen är det dags att plocka han då. Och sen kommer han hit bort och så tömmer han den. Ifall det är något skräp i någonting, så vi håller sakerna rena. Lite slaggprodukter och själva skärningen. Och så lägger han det på brickan där borta. Och sen så kommer antagligen en bit till och så lägger han, så han skär ju upp en hel sektion rör då för att se till att vi inte får något spill. Nej. Och sen sedermera så fyller han ju på det i de här satserna här uppe som gör att svetsaren sedermera kan beställa ut det här och få till just sin specifika ramdel. Men hur många sådana bitar då vill man ha på lager inför svetsningen? Ja, det beror ju precis på hur mixen är och hur produkterna ser ut och så vidare. Men vi vill ju ligga ungefär då här 48 timmar före. Ja, så två kompletta dygn. Ja. Någonstans bör vi ligga här för att se till att svetsaren, beroende på hur de i sin tur längre fram ligger till och vem som svetsar just när, var och hur och så vidare. Så det är små buffertar som vi har byggt upp emellan oss. Och det gör att vi kan planera vår verksamhet på ett fantastiskt sätt och ett effektivt sätt och ett kostnadseffektivt. Men är det många sådana här liksom färdigbearbetade bitar som passar på flera slutprodukter? Ja, många bitar passar på flera och samma. Men mycket är ju också unikt, tyvärr. Ja. Och det är klart att vi gör ju produkterna, och med det här kan vi göra riktigt fasta produkter. Med den här tekniken laserskärning är ju fantastiskt hur man kan då sy ihop bitar med en enorm precision. Tittar man på den här biten här borta
till exempel är ju en av våra testbitar. Den här kör vi ju ett par stycken i veckan. Och sen kör vi upp dem för mätning för att se att allting är perfekt. En 10/10 millimeter är någonting fel, ja då måste vi se till att allting blir... allting måste vara som legobitar som är perfekt, som ett Meccano. Men har man lite så referensbitar som man gör för att kontrollera? Det är de. Okej. Just det. Ungefär kör vi 5 i veckan. Och de använder vi sedermera till de här standardvagnarna. Så vi använder i produkterna. Så att inget stål får förgås, som vi säger. Vi använder oss av allt. Allt vi gör har en plan. Vi ska ju även titta på våra sheet laser, vad heter det då? Det heter ju plåtlaser. Våran plåtlaser behöver vi titta på. Det är plåt också, ja. Det här är bara rör. Just det. Ja, vi går och kolla på plåten. Ja, vi gör det. Vi gör det. Helautomatisk anläggning. Där börjar vi till och med från början med att tillverka vår egen gas. Det vi gör är att vi pressar ur oxygenet och får kvar kvävet och så skär vi med kvävgas. Och det gör att vi kan skära dubbelt så fort med den gasen. Och den tillverkningen har vi lite längre bort i fabriken, så att vi tillverkar vår egen gas här. Och det gör att vi slipper ha 2 lastbilar ungefär per dag med flytande gas till oss. Och här kan man titta hur han laserskär då, olika bitar. Och det är lite som att göra en pepparkaksdeg vid jul. Se till att man får ut det mesta utav det då. Just det. För att få så lite spill som möjligt. Och här laddar vi ner en CAD-fil uppifrån utvecklingsavdelningen. Och sedermera kan vi då enkelt ta fram nya produkter. Och även ha ordinarie produkter som vi kör i hög volym till en ruskig fart. Vi skär ju som högst då 20 mm. 20 mm plåt? Ja, tjockast. Men det är ganska rejält. Ja. Och titta så fort vi skär med tanke på att vi använder oss av kvävgas. Ja, just det. Så att här går det undan. Och när vi är färdiga där så byter han raster. Och då kör han ut det här och sen kommer vi då till robotar i sidan här. Då kommer ju materialet ut och så tar man då tomrastret. Det här är rätt så fränt. Han gör nu att han byter så kallat huvud på roboten. Vilket gör att han tar då så att han enkelt kan fånga den här med grep. Aha. Ungefär som en grävmaskin som byter skopa. Ja, precis. Och sen sedermera då så lägger de upp det tomma rastret tillbaka här. Och sen när du ser att han gör längre bort där, det är att han städar rastret efteråt. Så att det blir redo för nästa att lägga en tom plåtskiva som sedermera går in och laserskär och så tar man hand om den andra. Som ett tågvägssystem hela tiden, så att det hela tiden är produktivt. Här byter han igen. Nu byter han system till så att han kan fånga upp plåten. Det ser ut som sugkoppar nästan. I princip är det det. Så det han gör att han går ner och täpper till och låser och plåten och lyfter upp den. Och nu matar han skäraren då med en ny plåt? Ja. Okej. Det han gör är att han lägger upp den på rastret och sen när han laserskäraren är färdig där så byter man och switchar och så gör man likadant. Och här kommer en ny 20 mm plåt in. Det är som en rymdfarkost. Ja. Och de sen här går den tillbaka och byter verktyg igen. Ja just det, nu ställer han bort den Han är precis som en grävmaskin. Ja. Och de här kör på dygnet runt eller? Ja. Vi börjar ju söndagskvällen skiftet. 22 och 24 tror jag det är. Och sen kommer nästa skift 6 på morgonen. Och sen kör de till 3 och sen så kör de från 3 till halv 12 på natten. Och så håller man på så till fredagen. Och sen så är det ju fredag 14:12 slutar vi då. Och sen har vi ju eventuellt om det då bör köras någon övertid eller och så vidare. Sen har vi stopp för underhåll löpande. Men de här då, det som kom ut här. Ja. Det ser ut lite grann som du vet det som vart kvar på arket med alla klistermärkena. Vad händer med den här biten? Den här biten tar vi en hand om och kör tillbaka till Stena som det heter då, som vi samarbetar med. Och så får ju vi då
en viss krona betalt. Ja, just det. Och sen går den runt igen och kommer tillbaka som stålen då. Ja. Så att den är med i svängen. Men att ju mer vi kan utnyttja, desto absolut bättre är det. Just det. Men det är väl samma här som med liksom stålen, men det är ju lättare att få ut maximalt av ett rör än vad det är av ett helt ark liksom. Ja, så är det ju. Absolut. Så att här blir det ju ganska mycket över. Men ja, det är ju som en pepparkaksdeg. Ja. Här inne står våra kompressorer och med dem så gör vi så att vi komprimerar luften. Och sedermera så tillverkar vi ju då skärgas till våra lasrar. Till laserskärarna? Ja. Okej. Och i och med att vi kör med krävgas så kan vi laserskära dubbelt så fort. Så istället för att köpa in gasen så Tillverkar vi egen själva. gas? Ja. Och då tjänar vi också på att när du transporterar gas så måste du transportera den i flytande form. Och i och med det så slipper vi alla transporter till oss. Just det. Så det här är en liten guldgruva. Det här är fantastiskt. Ja. Här har vi själva sakerna som komprimerar och gör själva tillverkningen. Och sen sedermera skjuter vi upp gasen till tankar som sedermera då fylls på kontinuerligt. Det han gör nu där inne, det är att han trycker ur bitarna ur det här rastret på plåten under. Men hur vet roboten? Roboten vet exakt. Det mönstret är vision-system så att han vet exakt var han lägger produkten på vilken bit. Okay. Och det gör att vi hela tiden måste ha kontroll på vilka bitar hamnar var. Och för att sedermera till nästa process, antingen ska det bearbetas i en massack, kanske ska gradas eller göra någonting annat, eller också ska den bockas. Aha. Så att det här går vidare till nästa steg. Här bearbetas det på olika sätt. Det kan vara att man gradar vissa hål, gör vissa kanter. Egentligen är det all sorts bearbetning som behöver göras i form av i och på produkten. Det skulle kunna vara vissa unika speciella hål. Nu har vi inga kanske här just nu, men det skulle kunna vara vissa hål som behöver göras något specifikt med och så vidare. Och då gör man det i den produkten. Då. Här är ju till exempel färdiga som kommer ut ur anläggningen. De här är ju laserskurits. De har ju då på alla dess kanter och håll. Den har bockats och gått igenom våra bockningsmaskin som vi kommer till nu. Aha. Det är nästa process. Och det här är riktigt fränt. Det här är häftigt. Vi ska gå någonstans där vi ser bättre. Alltså det är galler överallt. Ute. Ja, lite lurigt. Här står vi vid våran en av våra 2 bockningsceller. Det man ser på vänstersidan där är alla våra verktyg som man använder på ett eller annat sätt för att få till den perfekta bockningen. Han tar då artikeln. Som du ser nu kommer han plockar artikeln. Han sedermera lägger den borta på en skiva för att veta att artikeln är perfekt. Så att han vet att han har greppat den exakt. Och så där kommer bocken. Och sen kommer mätaren lite grann. Och känner av. Där har han. Och sen sedermera så har vi den perfekta biten antagligen. Om man inte ska bocka någon mer gång, men det tror jag inte va? Nej. Och så färdig bit att lägga på paletten för att sedermera tas med magnet och läggas i respektive låda. Och sedermera kommer det till nästa process då, svetsen efteråt. Då. Nu har man skurit, man har bockat. Ja. Sen är det svetsa eller? Nu är det dags för svets. Ja. Hur länge har du jobbat på Väderstad? Jag började 2002. Så om något år är det 25 år. Ja. Men när du började då? Det har väl hänt lite grann sedan dess liksom? Ni har vuxit. Oj. Ja, det har vuxit massor. Jag tror att vi har... egentligen när jag började så omsatte vi inte ens 1 miljard. Nej. Och idag omsätter vi cirka 6 miljarder. Ja. Hur många är det som jobbar här liksom, med själva produktionen? Ja, i produktionen är vi ungefär 700 idag. Totalt i fabriken ungefär 1100. Ja. Koncernen, det vill säga hela Väderstad, är vi lite över 2200. Okej. 4 produktionssajter. Vi har ju både i Kanada och i Langbank, Saskatchewan heter det. Och sen har vi i North Dakota, Wapaton. Ja. Och sen har vi även i Överum som jag sagt kanske tidigare. Där vi tillverkar härdade delar, saker som går i backen då, som vi brukar säga. Men så att det är 2 fabriker i Nordamerika och 2 i Sverige? Ja.
vad är alla de här? Det är massa lådor med siffror på. Ja, det här är tomlådor. Det är sånt som egentligen ska tillbaka in i systemet och fyllas på igen då. Men alltså, för här är ännu fler, men det är liksom... Jaha, det är som transportlådor som ni använder. Ja, för interna transporter inom fabriken. Vi laserskär, vi lägger dem här i. Svetsaren får precis vad han behöver och när han är färdig med den så kommer en signal till truckchauffören. Han kommer och hämtar upp den och så kör han tillbaka den in i systemet. Då. Men vänta då, alltså typ... Man i varje sån här låda, där liksom, då får man med sig de bitarna man behöver för att svetsa en komponent eller vad det kan vara. Liksom. Ja. Okay. En ramdel, det kan vara en vinge eller en mittdel eller någon annan ramdel. Då. Men det är när man svetsar upp. Oftast har man ju också laserskuren plåt till den. Då. Ja, så att det blir som en kombo. Det kommer en pall och en sån här och tillsammans tillverkar man en ramdel. Och det kommer vi få se snart. Och den här går tillbaka in i systemet och fylls på igen. Ja, just det. De har ett eget nummer allihopa då. Ja. Så då vet man. Och de där kan vi följa runt om i fabriken. Ja. Det är vanlig dörrmatta här. Ja, absolut det är det. Och här lastar vi in dem då. Här kommer det ut och så lastar vi tillbaka in. Ja, just det. Ja, det är de här man ser överallt, de här lådorna. Här har vi manuell svets. Man ser inte mycket bakom skinkorna. Vi kan gå in här och titta lite grann. Här svetsar vi ju mycket manuellt och det är ju produkter som vi på ett eller annat sätt har haft länge. Vilket gör att vi egentligen inte kan robotsvetsa av olika anledningar. Det kan vara att det är svår åtkomlighet eller att det finns andra orsaker som gör att vi inte kan lägga dem i roboten. Nej. Och här kör vi då manuellt här jobbar vi med sådana här palletsystem vilket gör att man enkelt kan rotera. Ja, just det. Här har du till exempel hydrauliksnurrning då, som gör att du får perfekt läge för medarbetaren. Ja. Och här har vi sådana här lägesställare som finns längre bort där, vilket gör att man kan vrida den runt så att det blir enkelt och ergonomiskt för svetsaren. Det mesta robotsvetsas, men är det alltid någon liksom manuell handpåläggning ändå? Ja, det vi gör är att vi häftar så att man sätter dit plåtarna och häftar lite grann. Sen kommer ju då robotarna och färdigbränner. Här ser man till exempel en vinge till en top-down. Här ser man då en färdigbränd, klar. Ska häftas ur och vidare för lackering då. Men här kan man ju känna igen, här är lite rör och sen är det lite skurna bitar. Sen blir det kanske ett rör igen, eller? Ja, här kommer ju en cylinder sitta. Ja. Och de har svetsat på det. Här har du ju skurna bitar ifrån våran laser, från laserplåt. Så här blir det en komponent hos oss då, till. Här kan man ju se då att man har häftat. Bara punktsvetsat. Se till att den sitter perfekt i en fixtur. Man lägger på allting på en vagn som sedermera ska in i en robot. Och sen färdigbränner roboten allting då. Men det här har man gjort manuellt? Det har man gjort manuellt. Och sen går roboten in och fyller i det som saknas där då? Ja. Så att även om det är robotsvetsning så är det en mänsklig hand som sätter liksom facit eller mallen att så här? Ja. Okej. Och likadant efteråt. Så kollar han efteråt, ser till att allting har blivit perfekt. För det måste ha rätt inbränning och allting. Så att det blir så kraftfullt som det bara ska vara. Och rätt kvalitet. Ja. Men kvalitet är det viktigaste vi har. Men alltså det måste vara enormt många mallar på delar och produkter som robotarna ska ha i sitt minne liksom. Så är det. Många blir det. Ja. Ja, vi har ett stort sortiment och det är många produkter och många olika storlekar och så vidare. Och nästan varje maskin har ju kanske 2, 3, 4 olika storlekar. Ja. Sen har vi alla kombinationer som kanske kunden önskar av alla slag. Och det där är viktigt att det blir rätt och rätt utfört med rätt kvalitet givetvis. Men här är en sån låda man har fyllt med. Ja. De här tillsammans ska bli någonting i svetsen. Ja, och då laddar man den i den här fixturen. Som man på ett eller annat sätt har vi gjort att vi har fixturhotell som gör att vi kan bara enkelt på en knapp trycka ner, göra snabba omställningar. Så vi hela tiden kan köra maskinvis. Vilket innebär att man kan köra en högerving, en vänsterving. Man kör en komplett maskin i taget genom hela flödet. Okej, så att de här bitarna kan placeras på rätt sätt? Ja. För att sen punktas ihop då? Ja, och sedermera så går det då in i palettsystemet där borta. Och upp i paletten och så ligger den och väntar tills roboten är ledig.
och då går den in i roboten och så har du 2 robotar som svetsar synkront och motsvetsar med varandra och så vidare för att få rätt kvalitet. För stål böjer sig väldigt mycket. Det här är en väldig teknik och då ser vi till att vi får rätt kvalitet. Och sen efteråt så har vi en som kontrollerar, plundrar kallar vi det, tar ur den ur maskinen, fixar till den lite om det är någon liten loppa här och var och ser till att det är snyggt och sen vidare till lackeringen. Ja, just det. Men de här, vad kallar du det för? Var det en fixtur där? Vi kallar dem för fixturer. Och det är egentligen En del mallen, kallar dem för liksom... jiggar. Ja. Men hur många sådana har ni? Ni måste ju ha enormt många sådana. För några år sedan vet jag att det var 4500 stycken totalt sett. Stora och små av olika. Ja. Men i vårt system har vi alla numrerade och det var 4500 för några år sedan. Oj, jäklar. Jag har ju lovat att aldrig lämna en kund i sticket heller, så vi har ju fixturer som är väldigt, väldigt gamla för att kunna tillverka reservdelar. Just det. Men det här är en sån här grej som det tar ett tag att ställa om den. Nu är den här fixturen till de här bitarna säger vi. Ja. Och nu ska vi göra något helt annat. Då måste man ju bygga om eller ställa om den. Ja. Och det tar en liten stund, eller? Ja, och vad man gör då är att antingen är det så att vi kör in den tillbaka i hotellet igen och sen sedermera så tar vi fram en ny. Men den här är unik för den här produkten. Ändrar vi någonting så ändrar vi den för årsmodellsbryt eller och så vidare. Och då ändrar vi lite i den och så vidare och ser till att så den här pillar man inte på, man byter ut hela? Man byter ut hela. Okej. Och jäklar. Ja, men det är det jag menar. Det gör ju att har man väl ställt den på plats, då gör man ju kanske inte 2 sådana delar utan då gör man ett gäng. Ja. Innan man liksom lyfter undan den för att göra nästa. Ja. Och därför har vi utnyttjat höjden. Så att det är en jätterotation då på fixturen? Mm. Absolut. Och fixturer har vi gott om. Ja. Men hur många sådana? För du säger att ni sparar alla gamla om det är så att det uppstår behov av reservdelar och sånt där. Men hur många är det man liksom använder aktivt, eller vad man ska säga, för produkter som lämnar fabriken idag? Jag skulle vilja säga att vi har aktivt kanske, säkert 1000 fixturer av alla dess former. Så pass. För det är många, det är ju inte bara svetsfixturer utan det är även monteringsfixturer. Vi räknar ju fixturer av alla dess slag genom flödet. Just det. Så det är väldigt, väldigt många. Ja. Här är det robotar som jobbar, eller? Jajamän! Vi har ju 3 olika robotceller just i den här anläggningen. Här är cell 1 och cell 2. Just nu pågår det svetsning. Det är 2 ABB-robotar som jobbar synkront. Och det innebär att man jobbar motsvetsar mot varandra hela tiden och ser till att man får rätt svetsföljder. Pulserar hela tiden för att få exakt rätt kvalitet. Och det är ju en fantastisk precision med robotar. Vilket gör också att man tänker sig de stora produkter vi har. Vi har ju till exempel en topptand, mittan krymper 1,5 centimeter medan han svetsar bara för att det blir så varmt i storlek. Så att det här hade nog varit svårt att manuellt svetsa i sina dagar. När börjar man med robotsvetsning då i fabriken? Vi började, den här anläggningen var 2007 installerade vi den här. En av de första robot vi har är ju Viking som vi kallar den där borta. Det var 2000, den var ganska ny när jag började. Så att i slutet på 90-talet började vi med våra robotar. Då går han runt där till andra sidan, glider upp och inväntar andra roboten. Får han en signal av den och så motsvetsar de mot varandra så vi får perfekt precision. Vi säger att om vi skulle ta all svetstråd som vi gör av med här i fabriken så skulle det gå ungefär 3 varv runt jorden per år. Så det är en hel del svetstråd. Är det här svetstråd? Ja, det finns i tunnorna. Och de här kör också på dygnet runt, eller? Ja, det här är just sådana anläggningar lite grann som vi kör dygnet runt. Ja. Mycket svets, laserskärning och lackering är oftast dygnet runt verksamheten. Här är en färdigsvetsad. Ja, den här är färdig för måleri. Den ska då in i lackanläggningen. Den ska maskeras först. Se till att allting är perfekt och sen ska den in i vår lackering. Men det är mycket sådana här liksom skruvhål och sånt ska pluggas och så, eller? Ja. Den ska först maskeras, göras i ordning. Då vi blästrar för att göra så bra vidhäftning för färgen som möjligt. Så blästrar vi den. Vi hänger upp den på våran konvejer som är 1,2 kilometer i taket. Som du ser här. Hänger vi upp den på en vagn. Och sen går den då runt den här och transporteras genom en bläster in i en blåsrobot. Görs ren.
sedermera så läggs det ju då färg på den och sedan genom en ugn för att härdas och sen avkylning. Och hela den här processen tar mellan 2 till 4 timmar. Och det innebär att från att du hänger upp godset till att du kan börja montera på den kan det ta kanske 3-4 timmar. Jaha. Och det är vi supersnabba med. Och så där ser den ut när den är målad. Så det är exakt samma produkt. Och här ser man då att vi har haft maskeringar. Det finns en del pluggar kvar. Ja, precis. Här ser de plugg till exempel. Men det ni jobbar med, det är ju det är jordbruksmaskiner. Alltså som gör någonting som människan har gjort i flera hundra år. Ja. Går det fortfarande att komma på nyheter där för att liksom göra saker bättre? Eller är det så pass beprövat det där? Nej, oj. Det kommer aldrig ta slut. Ja, det är så? Ja. Varje dag uppfinns det ju någonting nytt. Och det är så härligt för att det finns ju ett behov. Ett kraftfullt behov av att hela tiden utveckla jordbruket. För att alla kommer ju vilja ha maten. Ja. Så enkelt är det ju. Det är någonstans i grund och botten en ganska basic grej. Det är liksom det är ett frö som ska ner i marken. Många gånger. Ja. Men går det liksom där också att hitta bättre sätt att plantera det fröet? På ett effektivare sätt och ett snabbare sätt? Och liksom... Ja, och det finns ju olika typer av jordar. Ja. Det finns olika typer av grödor, växtföljder. Det är en hel vetenskap för att få ut det bästa. Och likadant se till att du får tillbaka energin och näringen tillbaka i jorden igen. Så att du kan få ännu bättre skörd nästa gång. Och så vidare. Så att det här är en ständig utveckling. Jag tror vi var först på jorden med att så och se till att få mat, och vi kommer vara de sista, som jag brukar säga. Så vi är ju i världens bästa bransch. Ja. Men vad kan det vara som man liksom hittar nya tekniker kring? Är det här med att om jag ska så ärtor, säger vi. Då har man kommit fram till att ärtan ska planteras med ett visst avstånd till exempel. Och, alltså det är sådana saker som man tar fram nya tekniker kring. Ja, och så handlar det ganska mycket om att du har ett fönster där du kan så kanske på våren eller på hösten, beroende på vilket land och vilken gröda. Så det innebär att du verkligen hinner få ner det här under en viss period. Innan regnet kommer eller och så vidare. Just det. Och likadant att du kan kanske få till flera perioder på ett år. Alltså, så att du kan få flera grödor. Och det innebär att du kan få mer inkomst. Och likadant kan du få bättre tillsats i jorden i form av näring. Så att du hela tiden har en hälsosam jord. Och det här finns ju inget slut på egentligen, den vetenskapen. Men mycket så är det väl inom jordbruk så som du säger att nu är det dags att plantera. Och då ska det ske nyss liksom. Ja. Så om man har ett redskap då som gör att det går 3 gånger fortare. Alltså det är mycket sådana grejer som spelar in liksom. Ja. Och likadant kan du göra väldigt många saker i en överfart som vi kallar det. Så sparar du ju både diesel, mantimmar, tid. Kan du till exempel ha som flera av våra maskiner. Då har vi till exempel ett förredskap som bearbetar, slår sönder koker. Ja, just det. Sedermera så har du då en sorts bearbetning som luckrar upp jorden. Ja. Du placerar fröet, du täpper till, du gör allting i en överfart. Ja. Vilket gör att det blir väldigt, väldigt enkelt och billigt för bonden att plantera, och det går väldigt, väldigt fort. Ja. Och då tjänar man ju på att ha en väderstadsmaskin. Ja. Men hur ser man behovet där? Förstår du vad jag menar? För att det här har man gjort så länge. Då har man ändå suttit och funderat. Men de här hade mått bra av att vi vet att de planteras exakt på det här avståndet och inte ungefär det här avståndet. Det måste vi hitta på en teknik för. Alltså... Och det är att hela tiden jobba med perfektion. Se till att du kan... Vi har ju till exempel flera grejer som vi utvecklat som Seed-Eye. Där du till exempel räknar fröna, hur många som åker ner i backen. Du håller koll på ditt utsäde, det är också en sorts besparing i det stora hela. Hur många frön egentligen kommer ner i backen på rätt avstånd, det gör egentligen att du får en bättre skörd i slutändan. Ja, enkelt förklarat. Just det. Så att egentligen är det att göra allt som vi kan för våran kund, och det är ju bonden. Egentligen i slutändan. Att hjälpa honom att göra en så bra skörd som möjligt. Ja. Men du, här kommer det bitar. De är pluggade och maskerade och ska in i lackeringen, eller? Ja, de är redo. Vi har ju en lackering som vi har byggt för större gods nu mot vad vi hade tidigare.
De här tar ju upp till 6,2 meter. Och den här kommer ju då att gå in först att behandlas i en bläster. Där vi har 16 slungor som kommer från alla håll. Och man ser till att man rengör godset så mycket man kan för rätt vidhäftning. Och sen har vi lite unikt här också en speciell laserbläster som går in och kör på ytor som är väldigt svåra att komma åt. Jaha. Och det är ju superviktigt att vi får verkligen perfekt vidhäftning överallt. För era grejer kommer ju leva ett ganska hårt liv. Det är mycket markkontakt och det är stenar och det är... Färgen ska gärna sitta kvar. Färgen ska sitta kvar. Och sen sedermera så går han in till nästa process där han robotlackeras. Och sedermera kommer han då gå in i en härdningszon. Okay. Där den i det här fallet är gjord via fukt. Och det här är 85% fuktighet, cirka 26-28 grader varmt. Och det har vi gjort då utifrån energibesparing. Så att det är ganska så man slipper värme liksom för det här. Och det var därför det också var ganska snabb. Och så har det 4 timmar liksom hela... 4 timmar runt. Okay. Och sen när den är redo att kunna börja på att arbeta och montera på det. Det gör ju att vi slipper ha för stora buffertar. Ja, precis. Och det är ju väldigt skönt. Ja, det är inte delar som ska torka ett dygn liksom, utan det ganska direkt kan gå till monteringen. Ja, direkt. Redo att börja skruva på. Men då har man valt att ta fram en färg som härdar på det sättet? Ja, just det. Och är speciellt anpassad för våra produkter. Ja. Och vi gillar ju våtlacksprodukter i form av att vi har så mycket konstruktioner som gör att vi behöver komma in och ur och fyrkantsrör och så vidare som gör svårt att vi kanske inte tvätta dem först fullt ut utan vi väljer att använda oss av blästring och laserblästring för att få till vidhäftningen. Och så lägger vi en primer på här, det vill säga en lager först med färg och sen lägger vi på den röda färgen efteråt. Men allt det här går liksom på löpande band, mer eller mindre? Ja, det är högautomatiserat. Vi är en modern fabrik, riktigt modern fabrik. Och tittar man här så kommer det då lackat gods in på de här 6 meters bommen som vi säger då. Redo för att ta ner. Så tar vi ner det på vagn. Buffrar det om det behövs, annars går det direkt ut i monteringen. Ja. Men samma där då ska de här delarna läggas i sina fack. Så att monteringen kan plocka rätt delar. Helt rätt. I viss ordning så att de får det precis kunden i fokus. Och det här gör att vi blir väldigt, väldigt produktiva, effektiva. Att man hela tiden ser till att nästkommande led får det exakt vad det behöver, när den behöver det. Och precis som de vill ha det för att enkelt kunna utföra sitt jobb. Just det. Det man gör är att man avmaskerar den då. Och då har man ju instruktioner här till höger som man ser. Vart ska det vara färg? Vi har så kallade A, B och C-ytor. Det innebär att vilka ytor ska vara perfekta och så vidare. Man ska verkligen säkerställa att man har rätt tjocklek då på färgen. Ja, just det. Och att det är minst 140-150 my på allting. Och det gör man på den här stationen. Och se till att man förbereder allting för bästa möjliga montering. Så att den blir så lätt för montörerna att kunna få i skruvar, montera ihop nästa led och så vidare. Men där ser man ju, det är färdiga liksom täckplattor som man sätter på vissa ställen. Ja. Allt är förberett i minsta detalj och enkelt för medarbetarna att förstå exakt var grejerna ska sitta och hur och var ska man behöva titta för att få det bästa möjliga kvalitet. Men allt det här vi står på här då? Är det liksom på räls det här också? Ja, det är automatiserat så det gör att han hela tiden skickar in den här plattan komplett med vagnen här. Och sedermera då så rullar man ut vagnen och sen vidare till monteringen. Ja, just det. Men nu har vi kommit till montering, eller? Ja. Här är lackade färdiga bitar som ska börja sättas ihop med varandra. Ja, de ska monteras ihop. Och här har vi skapat en monteringsfabrik där monteringen eller själva montören är i centrum. Vi ser till att vi kittar, ser till att han har allt material rätt. Vi har olika arbetsplatser där vi har bra lyfthjälpmedel för ergonomin. Vi har bra hjälpmedel så att vi hela tiden kan göra rätt. Vi har även dragarinstrument som gör att det blir grönt och rött och så vidare så att montören vet att han har dragit i rätt moment. Aha, ja just det. Och så vidare. Så att, men samma där då, en jäkla massa... Alltså, produktkatalogen är ganska tjock.
Ja. Så att det måste ju finnas färdiga mallar för att göra väldigt mycket olika saker också. Absolut. Och här börjar vi då, i det här fallet så är vi ju just nu i våran plantermonteringshall då. Där vi har då att det börjar med en row unit, en radenhet. Och det är där du ser här är radenhetsmonteringen då. Ja, vilket sedermera går och splittar upp sig här och så får vi olika maskintyper längre fram här då i vårat flöde. Men här gör man ganska mycket samma, men absolut, det finns varianter av alla dess slag beroende på vad och hur vi ska göra det. Men radenheten är ganska likadan på våra maskiner. Det ser ganska nybyggt ut det här och det är mycket liksom, det är högt i tak och det är traverser, kors och tvärs överallt. Liksom. Ja, här har vi optimerat hallen just för vår montering och tänkt väldigt mycket på just att det är en ren monteringshall. Där vi har traverser hela tiden som gör att man hela tiden kan ta hjälp och redan tänkt från början vid byggstart. Hur ska det monteras i hallen? Ja. Så vi har inte bara gjort ett skal utan vi har tänkt igenom hela då. Hur ska de här vara? Och det är ett taktat flöde där man vet till exempel vad man ska göra per station hela tiden. Man vet och så taktar det fram då. Man har hjälp med klockor, med instruktioner och så vidare. Och det här gör att vi får en högeffektiv, riktigt kvalitetsprodukt då i slutändan för att vi missar ingenting på vägen. Ja, just det. Men blir det någonting att nu får man in och nu gör vi 20 stycken sådana här eller följer man liksom sin komponent hela vägen? Eller står man här och gör bara det liksom? Man står och gör sin start på sin avdelning. Man har klockor runt om som berör sin egen avdelning. Ja. Sen kan det vara att vi roterar. Så att nästa dag kanske man är där. Men man gör sin sak i sitt moment. Och här har vi takttider kanske på, säg att det tar 1-2 timmar per station då, beroende på vad det är för produkt. Och då är det ganska roligt. Då kanske man gör 3-4 maskiner på sitt skift på en dag. I det här fallet gör man ju kanske radenheter då kanske det går på allt ifrån 6 till 8 till 16 radenheter på en maskin. Och säger då att då gör man ju kanske, inte vet jag, det skulle väl vara 4x4. Säg att det är, säg att du kan göra 70-80 radenheter på en dag. På sitt skift. Vet ni där också att den här komponenten tar så här lång tid att göra? Att det kan skilja ganska mycket så ni måste också planera för att inte få liksom stopp i produktionen eller flaskhalsar någonstans att okej, nu ska vi göra den här men nu måste vi förbereda med 16 stycken sådana för att göra en sån. Ja, och här har vi tidsstuderat alltihop. Vi har produktionstekniker som ser till att det är balanserat på linorna. Så man ser det, annars skulle vi få en massa förluster i våran tillverkning och det har vi inte. Utan vi ser till att vi jämnar ut flödena och att vi har rätt monteringsmoment på rätt station. Och med det då så kallar vi det att det är balanserat då, på rätt sätt. Sen finns det alltid små förluster som vi kan komma på då, i form av att just den här produkten gör att det blir ett litet hål. Vi kan också köra en tomtakt som vi kallar det. Att någon maskin tar dubbelt så lång tid att göra, då kan vi köra en tomtakt kallar det. Okay. Så att det är lite olika hur vi styr våran fabrik. Ja. Men det är hela tiden ett tydligt schema uppifrån. Vi vet vad vi ska göra de närmaste 14-16 dagarna. Ja, just det. Maskin för maskin. Det är ett tydligt upplägg. Allt är planerat. Ja. Men kollar man här, då börjar man ju ändå se liksom... I alla fall jag börjar ju se och förstå vad det här ska bli. Ja. Och kör man liksom att... Är det någonstans så att okej, den här veckan gör vi bara planteringsmaskiner eller kommer det lite av varje hela tiden? Det kommer lite av varje hela tiden. Vi försöker balansera det också på hela året. Utifrån att vi kan köra vissa säsonger, vissa maskiner går mer i vissa länder och så vidare. Det här är ganska svårt att balansera ut. Och då gör vi att vi kanske kör mer under våren med såna här maskiner och kanske mindre på hösten. Ja, just då kör vi andra maskiner lite mer på hösten. Och här gäller det att jobba med våra prognoser. Helst av allt vill vi ha en kundsåld maskin från dag 1 och bara köra rätt genom flödet. Ja. Så att vi kan veta exakt vad det ska få. Sen har det ju alla länder olika konfigurationer, delningar beroende på deras jordar. Om de vill ha olika delningar i form av bredder mellan sina sårader. Och vilken produkt de ska odla. Eller vilken gröda. Men producerar ni saker mot ett lager, mot färdig produkt eller producerar ni saker mot en kundorder? Både och. Okej. Både och.
Och mest av allt mot kundorder. Ja. Men här har vi också vissa kampanjer vi gör för att mer kunna prognostisera rätt. Ja. Vi säljer kanske mot någon sorts rabatt under en viss period. Ja, lite just grann det. bara för att de ska beställa Ja. och vi vet vad de ska beställa och så vidare. Är det mycket liksom som kunderna vill anpassa på sina grejer? Det finns alltid lite grann, men här har vi olika tillval och vi försöker producera våra maskiner så solida vi kan för att sedermera kunna komplettera dem om vi vill innan leverans. Mm. Men det är klart, det bästa som finns är ju i bästa världar att allting kan monteras på direkt, det känner vi mest. Ja, precis. Sen beror det på när jag ska containerpackas, den kanske ska gå över hav, ut på båtar, eller ska den transporteras via lastbil. Eller till och med en granne här ute som kommer och hämtar den med traktorn. Precis. Och här finns ju alla varianter då. Ja. Och det vi gör här nere på slutstationerna, det är att verkligen testa alla maskiner ordentligt innan vi skickar iväg dem. Ja. Så vi har, jag kallar dem lite för låtsastraktorer. Det är alltså, istället för att köra in en traktor och koppla på och testa alltihop, så har vi den här enheten då på slutet som gör att den motsvarar en traktor. Okay. Och så testar vi hela maskinen. Man kan koppla in funktionerna liksom? Ja. Okay. Och den står där till vänster, du ser den här. Ja. Och det är en hydraulenhet som motsvarar en traktor. Och där har vi skydd, vi ställer oss bakom där. Och sen så kopplar vi på den och sen testar vi alla funktioner precis överallt. Så vi ser att precis varje funktion är perfekt och komplett då när den kommer fram till kund. Ja. Och här ser vi då att den ska packas på pall, nästa maskin. Ja, just det. Nu vet inte jag vilken maskin det är i flödet just nu. Men man kan också se att det ska vara speciella trafikskyltar på kanske. Om du ska till Frankrike eller om du ska till Tyskland eller ska någon annanstans i världen, så kan man kanske se den beroende på vad som den är konfigurerad med. Men grunden är densamma, men det finns små konfigureringar då, beroende på vad den ska. För det är det jag tänker, ni gör ju ett redskap som ska hålla på och böta i jorden på ett eller annat sätt. Och det kan väl skilja sig enormt mycket om man bara i Sverige, är man i norra Sverige eller i södra delarna, och här är det mycket sten och här är det mycket lera. Ni ska göra grejer som funkar lite överallt. Ja, och här är det ju de här små justeringarna lite grann. Och det är klart att det är därför vi har många olika typer också. Ja. Vi har ju vissa maskiner som nästan bara går här uppe i Skandinavien. Ja. Medan vi har vissa maskiner som är perfekta för den kanadensiska steppmarkerna. Just det. Och det är en helt annan olika såsystem. Ja. Och ibland har man leriga jordar, ibland har man sandiga jordar. Ja. Och här beror det på vilket land man är. Och här likadant så har vi olika storlekar. Kanske för mindre jordbruk och större jordbruk. Och här är det ju alla konfigurationer av maskiner. Och det gör ju att vi har otroligt många varianter. Ja. Och många där är väl att liksom något redskap kanske jag aldrig har sett. Även om jag skulle ha jobbat med jordbruk i Sverige i 30 år om jag åker till Kanada. För att där använder man den här grejen, men det är ingenting man någonsin skulle vara för att använda i Sverige. Nej. Och det är det som gör det så intressant. Hela världens jordbruk är ju så olika beroende på vart du är. Jag menar, är du i Ukraina så behöver du en viss delning för deras jordar behöver det. Medan du är i ett annat land, Ungern eller någonting, så är det något annat. Och det här är ju superintressant. Det är det jag menar, det finns oändligheter av teknik och utveckling inom det här att kunna göra allt för våran kund. För att han ska få så bra uppkomst som möjligt. Ja. Och så bra skörd och så fin jord att kunna bruka i resten av sitt liv i princip. Och för generationer framåt. Ja. Men där måste ju ni också då kunna lyssna på kunden. För att ni ens ska veta vad de behöver. Då måste man ju liksom kunna ta in input från kunder. Att här har vi det här problemet. Vi upplever ofta det här. Kan ni kolla på att ta fram en produkt som löser det? Ja. Vi har ju örat mot marknaden hela dagarna. Och här går ju utvecklingen framåt. Och det räcker med att vi har då till exempel någon produkt som visar sig och så kommer man på någonting nytt och då blir det ledande. Just det. Och då är det ju bara att haka på den utvecklingen. Och det är det som är så kul, att när man sätter snöbollen i rullning här så bara rullar den. Ja. Men har ni folk som liksom sitter och jobbar med att ta fram nya idéer och utveckla sånt där och bara liksom uppfinnarsidan? Uppfinnar. Vi har lite över säkert 250 uppfinnarjockar som vi säger, som är på vår product and development. De jobbar hela dagarna med att ta fram nya produkter, nya innovationer
nya saker som kan hjälpa våran kund i slutändan att få en bättre vardag. Och här går ju tekniken framåt och här tittar man, här har vi ju massor som sitter bara och jobbar med teknik. Ja. Men kollar man den här kåpan, det ser ut att vara någonting... Det är någonting som pratar med lite GPS-enheter och liksom, det börjar vara mycket sånt, maskinstyrning och sånt där, eller? Ja, här ser du ju, det här är ju själva hjärnan. Just den här sitter ju och pratar direkt med traktorn då. Okej. Och den sänder över alla signaler här emellan. Så att den här är ju själva hjärnan för våran maskin. Ja. För så var det väl inte för liksom 20 år sedan att man kunde sitta i dels en traktor som i princip kör sig själv, men också kunna sitta och titta på en skärm och se att nu har min såmaskin sått 1948 ärtor till exempel. Nej, utvecklingen har gått otroligt framåt. Och här finns det ju ingen hejd på det. Och vem vet nu med AI och så vidare framöver vad som kommer. Vad blir nästa? Just det. Vi har ju redan förarlösa traktorer konstruerade. Man kanske kan sitta hemma i köket och styra sakerna. Man vet inte. Det finns ju ingen hejd på utvecklingen just nu. Nej. Och det är jättekul. Men det måste ju vara jättesvårt för er. Och liksom, just det här vi sa innan, det skiljer ju något fruktansvärt i tid på monteringen också. Vad det är ni bygger. Absolut. Så att det inte blir liksom, här har vi färdiga grejer och så är det... För nu, här är liksom en lina som blir närmare och närmare utgången. Ja. Och här blir det ju lite då att det gäller ju att vi har balanserat. Jag tjatar om det lite grann, men balansering är viktigt. Men ibland så går det inte att balansera exakt. Och det är ju så att man får gå och hjälpa till hos varandra. Och här hjälper våra taktklockor till. Som sitter på väggen där uppe. Ja, just det. Och då ser man lite vilka stationer som är gröna, gula, röda. Och det gör ju på ett eller annat sätt att vi ser exakt hur ligger vi till, vilka är färdiga, kan jag gå och göra någonting, kan jag hjälpa till, kan jag förjobba. Så att man hela tiden jobbar mot, som ett gemensamt lag. Ja, just det. Så att om de här grabbarna blir färdiga där då och de står och sliter där borta, då kan de pinna fram och hjälpa till? Ja. Okej. Och annars brukar det vara så att man ser till att man har ordning och reda. Ja. 5S på sin station, man ser till att man har förberett så att det inte blir någon happening för nästa. Eller man förbereder för nästa skift. Det finns alltid någonting att göra. Men att man ser till att man kommer så nära som möjligt för att det innebär att nästa led får sin leverans i tid. Ja. Och ge dem möjligheterna att hela tiden tänka på att kunden är i centrum redan här. Precis just som det gör för våran slutkund. Ja. Och så kommer man till nästa station och så monterar man på saker här. Då. Man ser den stora cylindern som finns i mitten har kommit på. Man har till exempel hjulaxlar. Hjärnan har blivit påkopplad, som vi säger, som ska kommunicera med traktorn. Men och så kommer utvecklingen löpande här, station för station. Är i princip allt man gör här samma lika på varje, eller är det liksom kundanpassningar här som styr om saker? Det är ganska så lika, det mesta är ganska så lika. Men det är klart, redan här så börjar man ju titta på om det är någonting som behöver vara unikt eller någonting som är specifikt för kunden eller för kanske det landet som den finns i, eller kommer slutkund. Men vi vill ju göra dem så lika vi bara kan. Ja. Men är det mycket där som har hänt, tänker jag, med traktorerna de senaste åren som också ställer krav på att era grejer måste också bli mer avancerade? Absolut. Vi går ju hand i hand. Jag menar, om man tittar på deras utveckling som bara jobbar med teknik av alla dess former så måste vi kunna prata med varandra. Ja. Så att här är det ju att vara öppen, vaken hela tiden. Vi har ju en hel avdelning som sitter och jobbar med det där i princip. Bara att bevaka och se till att tekniken där är kompatibel med våran utrustning och våran teknik. Men kommer det vara så liksom framöver, tror du, att man kommer i princip sitta hemma i soffan och köra igång traktorn med telefon? Det skulle kunna bli så faktiskt. Det skulle kunna bli så. Jag tror det. Och jag tror att det inte ens stannar där. Men vet hur om de här alla maskinerna kommer flyga över istället. Jag vet inte. Nej. Men är det något sånt här som ni har varit med och tagit fram som har varit liksom, ja men wow, det här är skivat bröd för första gången liksom för jordbruket? Ja, jag skulle vilja säga att det finns massor sådana grejer. Ja. Det finns så många innovationer som vi har. Våra gummiupphängningar till exempel med enkla gummin som gör att
när vi kör på till exempel lite stenig jord eller ska på någon sten så svajar den till, följer jorden. Till exempel det här är ju våran planter är ju otroligt att vi kan skjuta ner den i backen med luft. Ja, just det. Som en kulspruta och placera fröet exakt där vi vill ha det. Man skjuter ner fröet istället för att det liksom ramlar ner av sig själv så pangar så man skjuter man ner liksom. det. Man placerar det. Och det gör man då kanske med 5 mm precision. Exakt där man vill ha det. Och tillsammans då med gödning eller sånt som man behöver till. Och då får man det perfekta radavståndet. Vilket gör att plantan mår som bäst. Och i och med det då så optimerar man fältet. Dels med att man får exakt så mycket utsäde som man behöver. Och likadant sen att man får skörd på i princip varje gröda. Då, just det. Och det gör ju att man optimerar hela fältet så mycket man kan. Och i slutändan så gör ju det en hinskans massa pengar för kunden och bonden. Ja, men mindre spill där också liksom. Ja. Men nu är vi ganska nära portarna så att då gissar jag att den här börjar på vara ganska färdig. Ja. Vad är det för någonting? Det är en Tempo L som vi säger. En 18-raders som är V6. Den här ska till Paraguay. Okej. Så den ska då packas för container. Men vad gör den? Den planterar? Det är en planter. Det innebär att det kommer komma radenheter på de här. Och de ser man utanför här ute. De sampaketeras. Redo att skickas med maskinen. Ja, just det. Och den här då körs ut, paketeras container och åker väl Panama kanal kanske. Ja, just det. I och med att han ska till Paraguay. Men det är sån bredd på det ni gör här. Några grejer kan gå till grannbyn och några grejer går på andra sidan världen i princip. Ja, så är det. Ja. Det kan vara allt ifrån att vi har en bonde som kommer in på cykel och behöver en ny harv som man säger. Ja. Och sen likadant att vi ska över hela världsklotet. Ja. Ner till Australien, Sydamerika, Afrika och Nordamerika. Ja. Så att, nej, det är fantastiskt. Ja. Här är lite utlastning då. Ja, här har vi vår stora lastplan. Har vi ett flöde, lastbilar kommer in på området, följs, ställer sig på kö. Alla har slottider. Så att man vet vilken lastbil som ska ha vad. Och sedan åker de ut i vida världen. Vi lastar ju 5000 maskiner per år. 5000? Det är våran tillverkningstakt totalt. Men då är det ju varje dag då, så nu kommer bilar här och hämtar grejer liksom. Ja. Så att det är full fart. Vi har 4 stora lastmaskiner som hela tiden pumpar. Men här vill ju ni också ha liksom lagom mycket grejer. Ja. Det ska ju inte bli fullt här heller, det ska ju ut hela tiden liksom. Ja, det är ju kapital som man binder här då. Ja. Så att egentligen vill vi ju få ut det så fort som möjligt på ett eller annat sätt. Men ibland är det vissa säsonger och vissa tider. Vi känner mycket på att sampacka, det vill säga samskicka på båtar och så vidare. Och då kanske man väntar med en maskin för att kunna få ihop det med en annan maskin och kunna skeppa den då tillsammans med. Men går det att följa liksom marknaden och trender och sådär så ni kan nästan veta att men nästa vår då kommer det köpas många nya harvar. Då kommer många vilja ha ny harv till exempel. Ja, och det där måste vi ju följa. Vi måste ju ligga så pass långt före. Från att vi tar fram en ny produkt eller behöver möta marknadens önskemål så måste vi ligga flera år före. Men hur vet man sånt då? Ja, det här gäller att vara klurig. Det är att leda marknaden, det gör vi lite grann med mycket innovationer. Vi har hela tiden prototyper, vi lyssnar på vad kunden vill ha. Vi försöker höra hela tiden åt vilket håll marknaden går åt. Oftast är det ju större maskiner. Gårdar blir större och större. Ja, just det. Vilket gör att man önskar större maskiner då man har större areal. Sen gäller det att se till att kanske vissa marknader då går bättre än andra och då kan man förutse egentligen efterfrågan ifrån dem på ett eller annat sätt. Och det är svårt. Det är svårt. Men vi är jätteduktiga tycker jag på att förutspå marknaden.
Men har du själv suttit liksom i traktor och harvat på fälten liksom? Nej, jag är inte född på landet. Utan jag är en liten stadskille, så att nej. Däremot har jag ju varit och jobbat delar borta i Kalifornien och provat på det. Ja. Men det var ju en liten del. Så jag kunde ju inte ana att det var så avancerat som det är egentligen. Nej. Det är skithäftigt. Man tycker att det borde vara ganska enkelt med att man stoppar ner ett frö i backen och så växer det upp och sen så skördar man och så är det färdigt. Och principen är ju... Nej, men principen är ju den. Ja. Men man har hittat nya och effektivare sätt att göra det på. Ja. Och det är det som är utvecklingen. Ja. Liksom grundidén är ju densamma. Något ska ner i backen och det ska växa och det ska bli mat på borden oftast då i slutändan. Ja, och plus att det ska vara ekonomiskt försvarbart för bonden att kunna göra det här. Ja. Och hela det driver ju oss hela tiden och leder oss. Och vi älskar ju att kunna utveckla och ha kontakt med våra kunder på alla sätt och vis som gör att vi i slutändan, tack snälla för att ni tar fram det här, ni har förenklat våran vardag. Men finns det någon sån grej, tror du, som är liksom inom de närmsta åren som kommer vara nästan som att uppfinna hjulet på nytt liksom, inom jordbruket? Kommer det flyga runt såmaskiner liksom i framtiden, eller hur? Ja, men jag är nästan säker på att vi kommer ha saker. Och som tur är har vi inte tittat i våran prototyp- och utvecklingsverkstad. Nej, just det. För det har vi ju redan jag fick inte komma in i hemliga rummet där. Nej. Så ja, närmsta 5 åren har jag väl hygglig koll på. Men sen om man tittar längre in i spåkulan så är det nog svårare att se. Men ja, det kommer komma. Vad tror du då, om man är bonde om 20 år? Vad kommer finnas då som vi inte ens hade tänkt vara på kartan liksom idag? Ja, det är supersvårt att svara på. Jag tror att det kommer vara mer och mer teknik av alla dess former. Mer och mer robot, mer och mer förarlöst. Man kan köra kanske dygnet runt. Man kanske kan köra ännu fortare. Man kanske kan göra saker i en annan ordning. Man kanske har kommit på något nytt inom odling som gör att du ändrat växtföljder, gjort någonting annat. Du kanske kan så mer saker på en annan årstid än tidigare. Det där fönstret blir lite större liksom. Och så vidare. Så att, det finns hur mycket som helst här som kan komma. Jag ser så mycket fram emot framtiden. Det här är så häftig bransch. Häftig fabrik också. Och stort tack för att jag fick komma hit. Ja, så roligt att guida runt och visa. Vi är så stolta. Ja. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Hej.